Sådär, då är klockan 10:50 och vi ska fortsätta med dagens program. Och nästa talare är Torsten Hökby som är stabschef på Riksantikvarieämbetet. Och Torsten, du ska förklara lite grann om Digisams framtida roll. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Torsten Hökby, ja. Hej och god förmiddag. Stabschef på Riksantikvarieämbetet står här som det och står här som tillförordnad chef för Digisam. Ett jobb som jag är här för att bli av med. Jag återkommer till det. Och jag har jobbat i Digisam i 4 år i beredningsgruppen tidigare när jag varit chef för informationsavdelningen på Riksantikvarieämbetet. Och jag ska försöka göra en liten bild av Digisams framtida roll och framförallt i den kontext som är en utvecklad roll för Riksantikvarieämbetet. Ska försöka sätta ihop de här och se vad det betyder för Riksantikvarieämbetet och för Digisam. Innan vi gör det så ska vi väl ta en liten titt tillbaka. Hur många av er känner väl till Digisam? Hand upp. Rolf vinkar glatt här. Vad bra. Då ska jag inte ta världens längsta bakgrund, men för er som inte känner till det så började det här för ett bra tag sedan. Det som är gott i framtiden har ju en lång historia. Många av er har jobbat med nationella strategin Digitalt kulturarv. Tanken att kulturarvet ska bevaras och användas digitalt, att det ska elektroniskt tillgängligt. Och det som många myndigheter och institutioner, de statliga, fick i uppgift att göra de här digitala planerna. Och hur många av er berörs av det? Hur många tillhör de 24 myndigheterna och institutionerna? Ganska många. De som är idag medverkande institutioner och myndigheter i Digisam då. När vi säger Digisam så är det en samverkan. Men i den form som har funnits ända fram till årsskiftet så har det också varit direkt riktat uppdrag till ett kansli och till en verksamhetsledare. Och det har förändrats, men så har det sett ut. Och den kansliet, det har funnits vid Riksarkivet ända fram, ja, hela 2016. Så det finns ett gediget arbete som är gjort och som har fungerat bra. Men nu har det ändå hänt någonting. För då? Ja, 1 januari så bestämmer man att permanenta Digisam. För Digisam har varit ett tillfälligt. Det har rullat på ett uppdrag att nu ska vi köra dit. Ja, vi kör dit. Och det har förstås präglat arbetet. Och ni har hört det på föredrag här förut. Vi ska hinna med att göra de här sakerna. Vid årsskiftet permanentade man Digisam. Varför gjorde man det då? Ja, om en uppgift, en samordningsuppgift, blir permanentad, om regeringen tycker att den ska finnas framöver, då har man gjort någonting rätt, eller hur? Digisam har gjort ett väldigt bra jobb och det finns ett tydligt behov av samordning och samverkan och utveckling på det här området. Ni skulle inte vara här om ni inte höll med om det, det tror jag. Men det har man också sett från att det här behöver göras. Digisam som funktion, som samverkan, har gjort det bra. Men vi ändrar ändå någonting. Vi flyttar den här funktionen och säger att det är inte ett program med ett direkt uppdrag som det har varit förut som ser ut så här. Ni ska göra det, det, det och det. Utan vi ändrar på det här lite grann. Och så gör vi så att vi lägger ett uppdrag på Riksantikvarieämbetet att jobba med den här samordningen. Varför lägger man det då på Riksantikvarieämbetet? Låg det inte bra på Riksarkivet? Ja, den som gör något så dumt har ju förstås en tanke bakom det. Och jag ska försöka beskriva den kontexten lite grann. För det som hände nu, det hände vid årsskiftet. Men det har hänt något annat också. Regeringen har lagt en kulturarvsproposition. Hur många har läst den? Ganska många. Inom kulturarvsområdet så är det nog viktig läsning. I den så har man gjort någonting mera. Man har givit Riksantikvarieämbetet bland annat ett samlat ansvar för museifrågor. Det är en ganska stor förändring då. Man har också sagt att flertalet av uppgifterna från Riksutställningar ska från 1 juni, proppen är ju inte tagen än, så här går det fort, ska inordnas i Riksantikvarieämbetet för att ge ett samlat ansvar för museifrågor. Det påverkar förstås Digisam också då. Det här är ett stort uppdrag
som vi tar emot med väldig ödmjukhet. Det här är inte enkelt. Jag vet inte om några av er var på den museidialog som var här i Göteborg i tisdags. För vi driver under den här våren ett arbete med det vi kallar museidialog. Där vi träffar föreningar för museer, där vi träffar enskilda museer och handläggare och experter från museerna i olika delar av landet för att föra en diskussion. Hur ska vi göra det här då? Men det finns mera då. I det här så ingår ju då att vi ska ta över en del uppgifter som man samlar då uppgifter från flera håll. Bland annat då statsbidragen, utställningsgarantier för er som kan det här. Även att vi ska ta fram vägledningar, och det här är uppdrag vi kommer att få framöver kring mänskliga kvarlevor. Återlämning av kulturföremål. Ni som var på vårt höstmöte hörde mycket om det. Och även det som vi då redan har, för vi bedriver ju en jättestor verksamhet mot museerna redan idag då, och sätta det i ett nytt sammanhang. Det finns ju då delar som berör Digisam ännu mer i det här då. Och det är att vi ska skapa en centrumfunktion för utveckling av kulturarvsarbetet. Det är ingen idag som vet hur en sån ser ut. Men det är någonting nytt, en ny funktion som regeringen vill ha. Jag ska återkomma till den lite noggrannare då. Jag pratar med några här ute om skolan och skolans betydelse. Det här kommer också ett uppdrag som gäller museerna, men som gäller alla. Och sen får vi ett samordnat ansvar för kulturarvsdigitalisering. Och det är det sammanhanget som man har bestämt sig att flytta hit Digisam då. Det är den kontexten som Digisam flyttas. Kulturarvscentrum, läs gärna det i propositionen och kom gärna med inspel vad det skulle kunna vara. Man kan, liksom, om man ska punkta upp det lite grann för att förstå vad är det som är nytt och vad är det för liksom, det här ska vara. Så att vi bygger ett nytt verksamhetsområde nu för detta. Och det gäller utvecklingsarbete när det gäller tekniska lösningar, utställningsproduktion, digital förmedling och kulturföremålsvård. Ni hör att det ligger väldigt nära det som de här konferenserna handlar om. Kunskap och metoder som bidrar till att göra det tillgängligt och en angelägenhet för alla. Praktiknära ansats. Och samla institutioner, forskningsföreträdare till gemensamma utvecklingsprojekt. Det vore underligt om inte det här arbetet kommer att synas på de här konferenserna framöver. Då har vi misslyckats. Men det är ju lite intressant för oss som grupp att vi får ett tydligt sådant uppdrag. Det här gör det möjligt att vässa Digisam. Därför att det här är ju en samverkan och ett stöd som ska göra som vi ska jobba med hela kulturarvsområdet som gör det möjligt att säga att ja, men vad är då Digisam? För en del saker som varit otydligt förut kan vi då bestämma oss för att ja, men det här ska vi göra i Digisam, det här ska vi göra i Kulturarvscentrum istället. Det gör ju inte att arbetet minskar, men det ger oss en dynamik och en möjlighet. Och mycket av det som är i Digisam som ni känner, det kommer att bestå. Det här är inga jätteskillnader. En av Digisams många styrkor är ju styrgruppen på högsta nivån. Den kommer att bestå. Nu står det där en och det är så att museerna kommer under vårmötet att välja representant i styrgruppen. Beredningsgruppen kommer att fortsätta. Fredrik Lundström är ny chef på informationsavdelningen på Riksantikvarieämbetet. Jan Östergren, Riksarkivet. Jag tror inte Jan är här, jag har inte sett honom. Göran Konstenius sitter där i mitten. Vinkar nu. David sitter längst uppe. Som ni gärna kan gå på. Kansliet har nu flyttat till Riksantikvarieämbetet. Är placerat på staben, det är därför jag står här. Vi flyttar det direkt till vår ledning för att betona att det här är en samordningsfråga. Moa Ranum kommer prata senare idag. Sitter där nere. Bredvid henne sitter, ja, Katarina inte här. Henrik Summanen sitter bredvid henne där. Har jobbat på Riksantikvarieämbetet och är nu flyttad till Digisam. Det här räcker ju inte, eller hur? Den här veckan går ut två tjänster till på Digisam. Det går ut en chefstjänst och det går ut en utredartjänst. Det finns en ganska stor sannolikhet att några av er borde söka de tjänsterna, eller hur? Missa inte dem. Fokus kommer att ligga på samverkan och samordning.
Vi kommer att fortsätta driva piloter och så som vi gjort förut också. Men vi har också en ny möjlighet att driva ännu större sådana frågor och göra det i Kulturarvscentrum då. Visionen. De raderna tillsammans har varit Digitams vision. Sen det här hände, vi har haft två styrgruppsmöten. Och då säger styrgruppen att ja, det är en skillnad av att styrgrupp nu och förut. Därför att företaget från regeringen varit ett ganska detaljerat uppdrag vad man ska göra. Det finns en större frihet för styrgruppen och beredningsgruppen att fokusera arbetet. Det finns en större chans att ha en dialog och så kan vi se vad det är som behöver göras. Man har bestämt sig bara enkelt för att visionen är kulturarvet är digitaliserat, tillgängligt och användbart för alla. Det finns en större möjligtvis tyngd på storskalig digitalisering än vad det gjort förut. Betyder det andra att det är ointressant då? Nej, ni som sitter här ska inte vara här om ni inte kände igen att det här behöver göras. Men genom att korta ner visionen så säger man att ja, sen får vi jobba vidare i beredningsgrupper och i diskussioner om hur ska vi göra det. Och styrgruppen är också väldigt mån om att vi har haft ett arbete som har fungerat väldigt bra, men vi vill också gå ut i en dialog och säga, men vad ska vi skruva på det här? Det här är ju en möjlighet och då måste vi se på hur vi ska använda den då. Ni som har varit med länge och känner till och hört här vet ju att det finns en del som redan beslutat och gjort. Det finns något som inom Digisam kallas aggregeringspiloten som vi har pratat om, som styrgruppen tog före årsskiftet vi ska göra. Vi kommer att genomföra den under våren. Några av er har varit med kanske i arbetet med långsiktigt bevarande och arbetet i diskussioner kring Sunnet och deras roll. Den slutrapporten kommer ut så fort vi har kriarättat den. Diskussionen kring det som vi gör kring juridik fortsätter. Det har just varit utvärdering av bildupphovsrättsavtalet. Vi har också haft första mötena för att se på textupphovsrätt. Så de jobben fortsätter. Det är inte så att det liksom... Men ändå så sätter vi oss, hur ska vi jobba nu? Och hur ska vi få en ännu större tyngd i det här då? Vi ska sluta med lite nyhet, tänkte jag. Något som inte har varit upp. I den här gruppen här vet jag att det har varit diskussion tidigare och presentationer kring ledarskapets betydelse och ledarnas betydelse. Och styrgruppen i Digisam har velat ta den här frågan direkt till sig på sin nivå och skapa ett toppledarforum, en återkommande konferens för toppcheferna hos de här 24 myndigheterna som handlar om ja, men vad betyder digitalisering? Hur får vi in det i verksamheten? Och hur gör vi det? Därför att det återkommer ju i sådana här möten, det återkommer i museidialoger, det återkommer, ja men toppledningen måste vara med på det här. Och det är diskussioner om generationer och utbildningar och så. Så därför så kommer det ut här ganska snart ett datum för att hålla, för att skapa ett sådant toppledarforum för diskussioner om digital transformation. Och de kommer innehålla, det ena är riktat direkt till cheferna, vad det här kan betyda, hur man kan jobba det, och diskussion mellan chefer, för det blir en annan diskussion. Men det kommer också innehålla då, var står området, vad jobbar Digisam med idag då? Digisam är ju på någon kontinuerlig resa. Det här är inte ett jättehopp, men det är en chans att stanna och fundera. Riksantikvarieämbetet är på en sån resa. Den här bilden har ni sett många gånger nu. Och jag vill avsluta med den igen då. Ja, det här är en resa för institutioner, för organisationerna, men fundera också på om det är en resa för dig själv. Därför att det här är ett intressant jobb och det finns lediga jobb. Inom det här området kommer Riksantikvarieämbetet, förutom då kring Digisam, ju att gå ut med ett 15-tal tjänster bara för att ta över uppgifter för Riksutställningar. Ett område är digital förmedling. Det är ett område som vi kommer att bygga upp och kommer att vara en del i verksamhetsområdet Kulturarvscentrum då. Där kommer ut en enig tjänst och 2-3 verksamhetsutvecklare med kompetens riktat just mot museer kring digital förmedling. Därför vi ska kunna öka det stöd till museerna. Det är en verksamhet som har funnits på Riksutställningar och som också ser ut över i diskussionen i museidialogen hur den ska se ut framöver till museerna, vad som behövs. Men det är nog så intressanta jobb, så ha ögonen öppna då. Med den lite fördolda platsannonsen
så tackar jag och välkomna frågor. Om det var för dolt undrar jag hur du är när du är explicit. Du vet vad det är, ett paket. Tackar dig, men det är bara för att ni ska kunna förbereda er på eventuella frågor. Vi har 5 minuter för frågor till Torsten och Riksantikvarieämbetet. Yes, varsågod. Vi hade ju diskussion kring regionsamverkan för ganska nyligen. Vi har ju samarbetsavtal med regional samverkan. Då kom likadant fråga upp. Hur kommer de in? Vi har ju avtal att jobba på regional nivå också. Och det är också ett forum som vi kommer att utveckla kring det här. Vad det gäller de olika typerna av museer, så att vårt uppdrag kring museer begränsar sig inte, ska vi vara tydliga med, till de som berörs av museilagen, för er som har läst det. Utan det gäller alla museer. Så det gäller oberoende av storlek och form. Så att där finns ingen sån begränsning. Sen är ju det en utmaning förstås. Därför att, som en av våra kontroller säger, det ser ut som bofinken. Och ska göra det. Och det gör förstås en dialog. Men vi måste in i de diskussionerna också då. Sen har vi alltid en diskussion om hur vi ska nå kommunerna förutom regionala samarbeten då. För traditionen är att vi jobbar mot andra aktörer än kommunerna. Så är det ju. Kanske inte på museiområdet, men om vi ser det i andra områden på kommunerna så är det så. Men det är också en fråga som vi kommer till skolan, där vi kommer in i den diskussionen. Eftersom skolan är kommunal. En ny fråga, säg gärna vad du heter. Heiko Droste, satt på Kommunhistoriska institutet. Jag undrar vad som är högskolornas roll. Kan du upprepa du frågan också, tack. Ja, frågan var vad högskolornas roll är i samarbetet då. Ja, när vi kommer till den så står det ju, som ni ser, uttryckligt kring kulturarvscentrum att vi ska jobba med högskolorna. Riktigt det ska jag ärligt säga, men det vet inte vi ännu. Vi har ju ett löpande arbete, men hur det när det kommer till den här delen där det förväntas en praktisk tillämpning, så är det alltid intressant. Hur gör man en sån praktisk tillämpning? Därför att ja, men högskolan är högskolan och vi ska jobba mot hela kulturarvscentrum på ett praktiskt sätt. Samtidigt så vet vi att ha forskningsföljare och så ger en bra effekt. Men hur den modellen ser ut, nej, men det vet vi inte riktigt än. Varsågod. Svara inte direkt, är du snäll. Kan du... Frågan är huruvida ni har varit inne. Ja, huruvida vi har varit inne i det arbete som gäller kring det regeringen parallellt jobbar med kulturskolans roll. Och om kulturarvsfrågorna skulle komma in i kulturskolans roll. Och det ska jag svara på att det tror jag faktiskt inte vi har varit. Men jag ska inte svära på det. Kring det nya uppdraget kring hur det ska se ut så är det en sån här fråga att där sitter vi nu och försöker diskutera vad det står i proppen, men det är samtidigt att vi ska vara medvetna om att ibland ligger vi på förhand därför att vi har en proposition som ännu inte är tagen, och hur det uppdraget kommer att se ut kring skolan, det vet vi ju inte riktigt, och det är ju inte säkert att det kommer att se ut exakt som det ser ut i propositionstexten. Så att vi försöker föra den diskussionen nu, men vi måste också vänta på att se vad vi faktiskt får för uppdrag av regeringen. Var det lagom inte svar? Det finns tid för att påverka. Jag vet. Nog med frågor. Så, då tackar vi dig igen, Torsten. Och du kommer att vara här. Jag kommer att vara här, ja. Och mina kollegor också, om ni vill fråga och fundera. Tack så mycket.